Tack för det, ordförande, ledamöter, åhörare. Varför betala skatt? Varför betalar vi skatt? För vi betalar inte en massa pengar för att inte erhålla någonting i gengäld. Vi förväntar oss något i gengäld från kommunen, regionen eller staten. Skattsedeln, anser jag, det är ett kontrakt mellan den enskilde skattebetalaren och till de som erhåller dessa skattepengar. Men när man inte längre i tillräckligt hög utsträckning använder skattepengarna på ett ansvarsfullt sätt eller rent av slösaktigt och oansvarigt sätt, ja då viker ju mer och mer viljan bland medborgarna att bidra till det allmänna via skattsedeln. Och det liggande förslaget vi har här framför oss till beslut är just en sådan handling där man som skattebetalare frågar sig, varför betala skatt? Varför betala skatt när personer som illegalt vistas i landet ska få rätt till avgiftsfri sjukvård? Varför betala skatt så att människosmugglare och hallickar ska fortsätta sin kriminella verksamhet utan konsekvenser? Dessutom så börjar man ju starkt tvivla på alliansregeringens tankeförmåga när de på fullt allvar diskuterar att papperslösa, det vill säga illegala invandrare, ska få starta och driva företag i Sverige. Sådant bidrar verkligen inte till viljan att betala skatt. Och med detta så önskar jag återigen yrka avslag på förslaget och bifall till eget yrkande av Jens Leandersson. Tack.